Då är vi ute här på vischan. Vi vet ju inte riktigt vart vi ska, för vi har fått ett gatunamn. Och den här personen har ju då inte skrivit exakt adress, vart hon bor. Så att jag ska liksom försöka leta mig fram till rätt hus här. Och det kan man ju tycka är svårt. Men med dagens gäst så är det inte så svårt, för att jag tror närmare bestämt att vi är rätt här. Om jag bara kollar på den här otroliga ingången. Och då kanske ni alla kan gissa redan vem vi ska hem till. Nej, dit kan vi inte. Nu, kom. Aj! Fastnar liksom i bären här. Vad är det här för liten lummig gård? Det är liksom utsikt, och det är ett älghorn här uppe. Och det är inhägnat för hundar. Kom. Nu går vi in till ikonen. Carolina Gynning. Men tyst, snälla! Halloj! Tjena! Tjena! Ja, du har det nu igen. Ja, du har morgonkläderna så. Ja, men vad ska vi göra? Ja, men nu är det i badrumsskåpet. Åh, helvete. Fan, det har inte jag alls planerat för nu. Ja, du har inte det? Nej. Du har nyss skrivit upp. Ja, det ser du. Ja. Ser du dåligt? Ja, du har... Nej, okej. Ja, men vet du, vi kör ändå, eller? Du får komma in ändå. Jag kan säga att det är jävligt kaos här nu. Ja. För att jag håller på att flytta. Ja. Så ni får inte filma här. Nej. Utan vi får direkt in. För jag har städat och gjort fint i badrummet. Ja, för du har ju köpt en hel gård. Mm. Där. Ska vi hälsa på sen, när man flyttat till gården. Alltså, där är det så fint. Ja. Men här är det kaos nu. Ja. Så välkomna in. Vi kommer in. Ja. Men gud, vilken tur att jag har städat i ordning här nu när ni skulle komma. Ja, men gud, jag ser det. Ja. Mm. Nej, men alltså så här, alltså jag... Så ja. Grejen är att jag... så ja. Men alltså, jag är ju en ganska slarvig person. Mm. Och liksom, sen så älskar jag ju smink. Jag älskar ju krämer. Mm. Jag älskar ju hårspray och allt sånt här. Och jag får ju hur jävla mycket som helst. Ja. Förstår du? Det sparar du. Och allt sparar jag. Ja. Och jag har sparat allt här nu i sedan 10 år. Ja. För det är ju tanken man har av dig. Att det är mycket. Det är mycket. Ja. Och det är det ju. Och det är överallt. Och det är överallt. Ja. Överallt. Så alltså, jag vet inte riktigt var vi ska börja liksom. Nej. Alltså vad vill du veta? Vet du, jag vill veta det mesta. Mm. Duschar du här? Bara. Ja, men du har en dusch också. Ja, dusch också. Ja, det är såklart. Det, och det här är ju som sagt mitt gamla hus. Men jag har både dusch och bad här i mitt gamla hus. Och i nya slottet då? Nya slottet har jag ju everything. Ja. Men okej, har du någon shampoo? Vad liksom, kan du berätta vad du gör? Jag har lite shampoo här nere. Ja, det Här har jag shampoo blandat så. Är det här shampoo innan? Ja. Mm. Okej. Okay. Ja. Har du något tips? Tips på bra shampoo? Ja. Ja. Nej men alltså. Nej. Det här är ju. Jag har en 2-åring hemma. Det här. Tycker ni att det här är konstigt på något sätt? Vad i helvete är det som händer? Helvete. Nattflaskor och det... Nej, men det här är ju mina barn som leker med det. Men du, det här är ju vatten nu. Det är vatten nu, men det tycker barn är kul att spruta med såna här flaskor. Ah, okej. Okay. Men det här använder säkert du? Det här använder jag. Mm. Skitbra, måste jag säga. Ja. Jag använder också min kära väns Axus-produkter. Mm. Jag gillar ju att håret liksom... Nu har jag ju bytt här till lite guldigare. Ja. Men ska man köra lite... Liksom, och inga lösor. Nej, ingen löser jag nu. Men ska man köra lite liksom kallt. Och kallt så är den här så jävla bra. Alltså sjukt bra, måste jag verkligen säga. Har använt den hela tiden. Men nu kände jag till hösten, jag vill bli lite varmare. Mm. Du vet, man glider in liksom, lite du också. Lite varmare, ja. Älskar. Ja. Älskar också. Jag känner det till huden, att det blir lite snällare när man blir kritvit. Men du, en stor fråga som folk har ställt är ju då, du byter ju hår lite... Hela tiden ju. Mm. Det är långt och kort och är blont och mörkt. Mm. Hur går det? Du måste ju ha ett jävligt bra hår i dig själv. Mm. Ja, alltså extremt bra. Det här är ju mitt egna hår nu. Ja. Det här är liksom bara mitt. Oj. Och vad heter det? Ni ser ju ändå att det är väldigt tjockt. Ja. Och då har jag ju ändå, alltså då har jag ju ändå förstört det totalt. Mm. Du. Alltså egentligen, alltså det skulle minst kunna vara så här tjockt. Ja, men det här är ju bara lösor. Jaha. Ja. Okej. Ja. Fake.
fanns den. Hon erkände i alla fall. Ja, ja. Men nej, jag har ingen lösning. Men det jag vill nu är liksom att, alltså så här, jag kan få ta den här lite stund. Ja, men då har du sovit klart. Ja, nu har jag sovit klart. Nej, men grejen är så här. Här är ju min egna hårfärg. Mm. Som ni ser här, som kommer ut. Den är väldigt fin tycker jag också. Så nu är min dröm liksom att köra ner den. Så den liksom, den ska liksom komma typ nästan ner hit. Och sen kommer det blonda liksom här. Snyggt. Och nu ska du bara låta det växa. Bara låta det växa. Men hur länge? Och det har jag sagt. Ja, jag tänkte så här. Hur länge kommer du orka det? Sen är det ett infall och så gör du något. Ja, jag vet. Så det kommer inte gå. Nej. Eller? Men säg nu inte så. Var nu inte negativ när jag känner att jag helt plötsligt... Men jag tänker att det är så du är. Jag vet, och det är skitjobbigt för mig. Att jag hela tiden liksom säger en sak och sen så blir det tvärtom. Förstår du? Så men nu... det är så du är va? Ja, det är så jag är med allt. Och nu känner jag liksom... För första gången i mitt liv tänkte jag så här, nu är det gången när det blir... Det blir inte någon förändring med håret. Det blir bara så här. Och så bara, men hur har det funkat genom livet och så skaffa barn och alltså du vet när du ändå är så. Går det går bra. Ja, med håret inte håret. Men jag var så spontan. Ja. Ja, men det går skitbra. Alltså barnen tycker att det är så kul. Ja. Nej, så det är ingenting liksom. Alltså jag är så här bara, nej, men vi går och liksom matar kor och sen gör vi det här och sen gör vi det här och det. De lever ju life jämt. De living life. Alltså de har ju inte en tråkig stund. Alla barn som kommer hit som är andras barn säger så här, vi skulle vilja ta dig som mamma. Ja, såklart. För du är ju galen. Jag vet. Ja. Och galen på ett bra sätt, hoppas jag. Men, så att, ja, nej, så att, jag är jätteglad för det. Jag undrar, det är ju att du jobbade ju mycket som modell. Mm. Och vad har du lärt dig? Är det något av det här liksom, lärdomen som dess? Här har vi lärdomen då. Vad använde man liksom när man var modell back in the days? Back in the days så var det väl liksom ganska lite smink och så. Det var ju liksom väldigt inne med det här naturliga och trist. Men fick du något tips eller du vet? Alltså, ingenting. Alltså, ja, men, jo, allt det här drink water, stay hydrated och sånt jävla skit. Men jag menar... Det vet vi ju redan. Ja, alltså det är ingen mix. Nej. Så att liksom, nej, jag tycker inte att jag fick ett sånt tips som var så här. Nej, det har inte lärt. Nu kommer jag förändra era liv där hemma med det här tipset. Nej, det kommer jag inte. Nej. Tyvärr. Jag kan tycka att, jag måste säga en sak som är bra när man är sponsor av så många olika hudvårdsgrejer hela tiden. Det är att jag byter typ hela tiden. Och det gör att min hud, liksom, den bara så här får en chock hela tiden. Förstår du? Den bara, oj, nu kör du i det här behandlingen. Nu är det nytt. Oj, nu är det det här. Ja. Och ni ser ju, hallå, 45. Helt naturligt. 45. Only creams. Alltså, köp krämen. Köp krämen. Vad gör du för behandlingar i övrigt? Botox. Naturlig botox alltså. Ja. Ört. Ört botox. Ibiza extrakt. Ibiza botox. Ja. Men jag kör botox, jag kör... Gud. Men det har du väl aldrig hymnat om? Eller liksom fillers. Du har gjort dina bröst och du har liksom... Men jag känner såhär, alltså ärligt talat liksom... Fillers tycker jag börjar kännas ute nu. Ja, så liksom det här med att förstora upp ansiktet så här mycket för att man ska bli av med rynkorna, det är inte inne. Nej. Det är ute. Alltså big no-no. No fucking fillers. Men bara botox. Botox, ja. Lite nervgift bara. Nervgift bara. Men har du då någon hudvårdsgrej du byter och byter? Är det här hudvård? Här har vi lite hudvård. Och här ligger den gammal Alvedon. Nu så kör jag ju faktiskt mina de här. Helvete vad bra de är alltså. Foreo. Ja, alltså jag är så jävla nöjd. Då har jag de här guldiga. Alltså grejen så här, jag glömmer alltid vad saker och ting heter. Ja, men jag undrar, ja där ser jag. Ja. Men, den här serien, alltså ärligt talat, dutta lite med den där först. Så, och sen så bara kör vi lite med den här. Det är ett serum då. Det är serum. Och sen så bara hur kör fan vi... kan du se så fräsch ut när du bara så... Dutta runt med saker. Ja, det är så. Det är bara så. Så och sen så kan du köra lite med den här över. Men det där är så obehagligt. Vet, det är sån stöt. Jag vet, det stöter lite. Ja. Det tycker du är trevligt. Ja. Kolla. Men gud. Det är liksom... Kolla, det är lite så här onani, onanar. Ja. Alltså, det kan vara en sexleksak. Det kan vet vara inte. En sexleksak. Ja. Men det är faktiskt för ögonrynkor. Ja. Så den här kör jag ju 7 gånger om dagen, minst. För verkligen. Strama till det. Men nu har det, vänta. Nu har det gått åt helvete för dem. Ja, men det var väl överanvänt den. Ja. Alltså, den brinner snart. Den brinner väl så. Fan, helvete. Nu fick jag. Här har jag lite dockor. Det här är ju då mina dockor som jag har. Katti och Anna och Frida. Som jag brukar leka med varje kväll. Nej, men alltså, du vet. Jag har barn. Tre barn. Tre barn, så är det.
Vem säger det här då? Det är din. Nej, ska jag. Nej, men det är min. Här har jag ju lite, här har jag lite smycken. Ja, det är lite smycken. Ja, nu ser jag det. Snälla, lite tamponger och binder och smycken i den hörnan. Ja, ja, så här. Så det är den hörnan, ja. Men gud, men har du kvar ditt, du har ditt smyckesmärke va? Ja, det har jag. Ja, det har du. Det har jag. Jag kan, ska jag visa? Gärna. På min nya kollektion, alltså look at this. Fjärilarna. Har det varit med dig? Och så har jag ju det här, liksom, kolla det här. Och ormar, alltså allt. Ja, det har det verkligen varit. Alltså, mm. det var ju så himla gulligt. Men jag fick ju liksom en fjäril av min mamma när jag var liten. Och så satte hon den i mitt hår. Och sen varje gång det hände någonting positivt. Så kändes det som att då hade jag fjärilen. Mm. Så att jag började förknippa så här fjärilar med liksom positivitet och sådär. Mm. Och sen så, ja, och sen så har det varit så hela livet. Så fort jag sett en fjäril så har det känts som att nu kommer det hända något bra. Mm. Så det har liksom varit en symbol som jag verkligen har tyckt om. Och här hänger du mer smycken då? Här hänger hon jag mer smycken. Här står hon, min Madonna. Hon är ju så vacker tycker jag. Mm. Och hon blir ju ännu finare när jag hänger in lite smycken. Ja, när hon får massa smycken på sig. Ja, och här har jag lite olika. Här, den här fick jag av en fantastisk tjej som en vägledare på vad heter det, Instagram. Jobbar med det. Vägledning. Mm. Och hon skickade den här till mig. Så jävla fin. Och vad står den där för då? Ja, men det kommer jag inte ihåg. Men det var någonting väldigt bra. Ja. Väldigt bra. Ja. Och här har vi en sån trollslända. Det är ju också, det här är ju spiritual. Det var någon som skrev och frågade om du hade så andlig beauty. Alltså typ så spirituell beauty. Ja, men exakt. Kan man men alltså, nej, jag vet inte. Men alltså, jag har ju de där stengrejerna, ja. Vet om. De är väl lite så här, de är med inne och nafsar på den där spirituella sidan. Mm, nu har jag lite dålig koll på var de ligger. Mm, för nu är det ju mitt i flytten. Nu är det mitt i flytten. Men gud, här är mer fjärilar. Men alltså, så är det. Alltså, kommer ni hem till mig i vanliga fall så är det ju inte alls så här. Nej, då är det så städat. Jag vet. Men alltså, för att säga. Det här är något som jag skulle vilja visa upp också. Ja. De här två. Okay. Jag vet att, alltså, jag vet det kanske inte ser så kul ut. Nej. Men två strump. Men alltså, det här, det är tips. Det här är tips. Okay. TikTok-tipset. Du vet det här nya med lockarna. Ja. Fy fan vad bra det. Du har testat men, det. Dra åt helvete vad bra det. Va? Alltså, jag har inte gjort det idag. Nej. Men du vet, alltså, jag får sånt vackert hår. Så ja. Liksom, det är så här. Va? Berätta vilket av alla tips du gör. Sätter du dem så? Alltså, jag sätter dem så. Så. Klämma här. Ja. Bam. Ta hela det här håret. Mm. Lindar. Mm. Runt, du, ända ner. Viker ihop liksom då allt lindat här på den sidan. Och den, och sen så trär den här just den där, runt. Över. Liksom. Ja, man kan inte hålla en strumpa samtidigt. Nej. Men liksom så runt där va. Ja. Och sen ser man ut som Miss Piggy. Med två sådana. Dusch. Ja. Och så sover man med det. Och det är så jävligt obekvämt. Men, men skit i det. Man får ta starka sömnproblem. Alltså gymmings bästa tips. Jag vet. Heatless curls, sömntabletter. Jättebra. Nästa hus. Mm. Hur kommer du ha det där? Är du organiserad någonstans? Nej. Eller? Nej. Så det kommer inte vara det? Nej. Jag har en anställd tjej som ska organisera lite. Oh. Jag vet inte riktigt vad hon... Jag kommer att komma. Jag kommer komma direkt. Men här har ju någon gjort något jobb. Eller vadå? Du menar... Men vadå? Skulle du vilja organisera oss där? 100%. Ärligt? Du? Det ser inte ut så här hos dig. Du? Va? Det är det vi gör sen. Du ska jag flytta. Du kommer organisera. Jag kommer ju att organisera. Helt gratis. Alltså, här ska vi spela in. Ja. Och jag organiserar det. Fan vad skönt. Ja. Ja, vilken dröm. Alltså boxar. Vi tar ju in någon Amazon, Claes Olsson eller någon. Ja. Och så en sån expert, ja. Och sen nej. Så... Dröm. Jag förstår ni, dröm. Ja. Någon gång ibland har jag försökt att liksom organisera lite, men... Det här kan ju rasa, känner sen jag. Är det lite... Det här. Sen lite som att det kommer tillbaka till alltså Square Carolina Wild. Jag vet inte vad det här är. Är det något sånt? Är det något gammalt samarbete? Är det det? Så den är väl då... Wild, vad är det för något? Oj, fräsch. Vad är det för något? Deo. Gott. Absolut. Vad är det här? En liten skor. Jag vet inte. Vet du att någon gammal sån julgranspynt? Ja. Det är det. Det är något sånt som du tyckte var fint. Ja men fjärilarna. Hur doftar Carolina Gynning? Ja, det doftar faktiskt gott. Man kan ju inte tro det kanske när man ser det här badrummet. Nej, men när man ser dig så tror man i alla fall. Ja, exakt. Men jag älskar till exempel de här till exempel. Åh, de är goda. Ja, det känns du med de här stenarna. Åh, tack. Förlåt. Oj. Vill inte du ha? Jo, jättegärna. Den här, alltså asträckligt. Mm, absolut. Alltså, jag önskar att jag hade samarbete med de här. Fan vad dyra de är. Ja, det.
så. Ring in de här. Mediterranean honeysuckle. Ja, det ser jag. Alltså, det ser jag. Men jag ska säga, om jag ska vara helt ärlig, den parfymen som jag får absolut mest liksom så här, den här får jag väldigt mycket cred när jag har den. Men den här, nu är den ju slut, men jag har en annan där ute som jag den här, Coco Chanel Mademoiselle. Folk kan stoppa mig på stan och bara säga, vad är det du doftar? Det är den här jäveln. Har du använt den länge? Ja. Har du någon sån doft du vet som du använder när du var yngre, alltså som är någon sån signatur? Ja, det hade jag när jag var yngre. Det är Laura Biagiotti, Laura. Mm-hmm. Ja, succéparfym. Men de la ner den. Nej. Ja, så jävla trist. Helvete. Så den är slut. Så det är liksom gamla Juning? Det är gamla Juning. Okej, och här är det en tablett som ligger här också? Jajamän. Ja, men det är ju en, precis, det är en huvudvärkstablett. Ja, det är... Yeah. Vi måste reda ut det. Finns det någon hudvård som du så, men det här kör jag förutom dem? Mm. Är det något kontinuerligt du gör eller du bara rafsar fram där du hittar det? Nej, utan min hudterapeut som jag går till oftast. Ah, hon du går till hudterapeut. Ja, hon kör ju de här Image Skincare. Just det. De här är hennes. Fy fan, så jäkla bra. Mm. Alltså jag är alltid nöjd med dem. Det är de här. Och jag älskar den här C-vitaminserien. Mm. Och grejen är så här, där är jag är så slösaktig. Jag blir så jävla slösaktig. Alltså jag tar en sån här på en dag. Nej, men förstår du vad jag menar? Du, alltså, jag är så himla det där räcker. Förstår du? Nej, men du vet att allt är slut. Ja, jag säger det. Det är slut. För det använde du upp idag. Ja, det här har jag använt idag på morgonen. Alltså. Men sen var jag hos en annan hudterapeut. Var lite otrogen mot den terapeuten. Mm. Gick bara på en gång då. Alltså, vet, terapi. Ja. Hudterapi, ja. Och fick den här med mig. Ja. Också bra, måste jag säga. Mm. Medic 8, faktiskt aldrig hört talas om. Men, och den är ju snart uppanvänd. Det är ju det är bara någon dag kvar på den. Men den var nog lite billigare än det där. Så att där kan man slösa mer med den. Där kan du slösa lite. Mm. Här är ju min parfym. Här är den ju. Här är den ju. Kolla, ja, men det är den ju. Ja. Lock tappar jag bort ofta. Ja. Det är jättetrist. Ja. Nu har hundarna bråk. Nu kan jag byta med den. Så har du mitt lock. Nu är allting klart. Men du, hur bollar man liksom ett liv med 200 och 3 barn? Eller har du fler hundar? Nej, två. Nej, 2 nu. Jag hade 3. Ja. Det är ju jättejobbigt. Mm. Jättejobbigt, ja. Ett konstaterande bara. Mm. Det är jobbigt. Mm. Mm. Det är mycket jobb. Ja. Så tar du mycket hjälp? Eller? Ja, jag har hjälp varje dag faktiskt. Av en barn. Vakt, som kommer varje dag klockan 3, hämtar Vilda och är här till 5. Så att jag kan jobba 8-5 varje dag. Annars går det inte. Och sen är det fullt tröj med barnen och grejer. Och sen är det aktiviteter och det är liksom... Nej, jag vet. Alltså, och nu när vi är på gården så är jag bara så här, vad fan ska jag göra? Jag måste ju skaffa en chaufför. Ja. Så det får jag ju göra. Men jag har en på gång. Du har det? Ja, Gumpan heter hon. Sluta. Ska jag skaffa? Hon heter Gumpan, ja. Hon är så jävla härlig. Gumpan ska köra runt dig. Gumpan, jag åker hem till Gumpan och kollar hennes barnomskap. För det kan nog bli kul. Det kan bli coolt. Ja, det är väl dina avlagda grejer. Jag vet, men du vet vad jag tycker? Kroppen. Ja. Det känns som du är så len. Och jag är len. Eller, jag är len. Den här. Aha. Nej, men vet du, alltså len blir den här. Mm, men man ser ju du så len. Ja, men jag vet. Alltså, jag är så jävla len. Nej, men alltså, den här, den är helt otrolig. Alltså, jag använder den varje dag. Billig, bra kräm, Akko, apoteket. Akko-apoteket. Den är alltså succé. Brukar du köra brun utan sol? Sen kör jag brun utan sol. Saint-Tropez brukar jag använda faktiskt. Och det är ju skitbra egentligen med svenskt. Alltså tycker jag. Nej, men jag gillar det när man kör svenskt. Mm. Men jag måste säga att jag gillar den här jävligt mycket. Älskar den, ja. Mm. Mm. Så att det blir... Men att du får det, att du är så jämnt brun då? Ja, men nu har jag varit i Ibiza ju. Så nu har jag fuskat lite. Hur ofta är du där? Nej, ganska ofta. Mm. Jag måste ju jämna ut brännan. Ja, men hur har du badrummet på Ibiza då? Nej, likadant? Det är lite samma stil. Ja, samma stil. Ja. Vet du vad jag tänker mer? Mm. Men gud, vad är detta? Det här är mitt hår. Där ligger det ju. Där ligger det ju. Här har du sparat det. Ja, nej men alltså, ibland... Ja, det är ett sånt klipps-in-hår. Jaja. Ja, men jag menar, det här är ju perfekt. Det där är lite tändstickor. Jag vet inte vad de... Nej, de blir... Men här är också lite smink, ja. Mm. Ja. Nej, men det är blandat. Gott och blandat. Men det här är ju skitbra. Så kan jag stoppa i det om jag ska göra en show. Ja. Så. Det är jättebra. Mm. Jag skulle vilja se hur du sminkar dig. Ja. Så jag tänker att vi ska plocka med oss det. Och sätta oss. Okej. Okay. Mm. Ja, alltså varför är det sesamolja? Och det är också så köpt utomlands typ, eller? Ja. Ja. Och sen är det folie. Och en BH.
Vad är det du gör? Vänta, första gissning. Du smörjer in dig i sesamolja och wrap eller exakt, något. Exakt. Jo, men för fötterna. För fötterna? Mm. Vad gör man det? Mm, det är så bra. Sesamolja och så folier. Ja, och det här är så jävla bra för kroppen. Va? Det finns ju mycket sådana naturliga knep att göra istället för att köpa de här kinesgrejerna som man drar av. Jaha, då blir det så mjukt och härligt. Mjukt och härligt. Men gud. Lifehack. När jag vaknar på morgonen så tar jag krämen och hela den här grejen. Och det gör jag ju faktiskt. Alltså sen om jag ska gå och träna och sånt så gör jag inte det. Men om vi tänker nu att jag ska in och träffa Carina Berg här och göra en podd. Då gör jag mig fin här. Är du alltid sen till podden? Ja, och alltid sminkad. Ah. Så det hänger liksom lite ihop. Mm. Jag älskar ju smink. Mm. Jag tycker det är så tråkigt utan smink. Men liksom, många säger att jag är fin utan smink. Ja, det är det ju. Så det är ju kul. Du är ju modell. Alltså. Jo, men menar, ja, man behöver inte vara fin. Men du förstår vad jag menar. Så att du är jättesnygg utan smink. Men känner jag att jag tycker det är så jävla kul. Mm. Först börjar jag att smörja med den här. Mm. Det är från MAC. Strobe Cream. Ja, den är så glowy och fin. Den är så jävla glowy och fin. Jag måste säga att jag gillar den som är gulaktig bättre. Ja. Men den var slut. Fattar helt, jag gillar också den gula. Ja, den är lite bättre. Den är lite mer varm. Mm. Den är liksom lite kall. Så att den är tyvärr. Sen, du har ingen foundation här eller? Oj, har jag glömt det. Ja. Oj, okej. Okay. Ja, men då, vänta, då kommer jag med den. Två sekunder, förlåt. Alltså om jag vill vara riktigt snidig liksom. Mm. Och vet du det, då börjar jag ju som sagt med den. Sen så då öser jag ju på med liksom också MAC de här. Just det. Jävligt bra. Alltså täckande. Jag kör NC, men nu har jag varit lite brunare här. Men NC 25 eller NV. Nu är det här samma. Men NC i hela ansiktet och NV brukar jag dutta lite under ögonen. Mm. Det är skitbra. Mm. De här är grymma. Men de där är lite täckande. Vad gör du en dag när du bara så ska? Ja, här. Mm. Älskar den där. Älskar. Fan vad den är fin. Alltså, liksom, man kommer från Ibiza. Alltså, man har en liten sån här gyllenbrun ton. Och man ska liksom in till stan och göra någonting. Alltså, då kör man bara den här. Oh, man får liksom bara det här. Alltså, Amber Bronze. Ja, otrolig. Mm. Älskar den. Ja, och den är liksom, man ser inte ens sminkad ut. Och det är som att så här, när man kör den, då kan man nästan skita i den. Mm. För att den är så också lite glow i den. Men kör du ibland de här två tillsammans? Ja, och blandar jag. Ja, det brukar jag göra faktiskt. Mm. Men du, solskyddsfaktor, SPF? Det är ingenting som jag håller på med. Nej, jag kan tänka mig att det har inte du gjort genom åren. Nej. Du är på Ibiza. Det kommer bli säkert jätterinkig med skit jag i. Ja. Men det kommer... Jag menar, man kommer ändå bli ful. Spelar för roll med rinkig. Alltså jag känner så här. Liksom. Vet du vad jag säger? Du bor på Ibiza, smyckorna rasslar. Och så är du så väldigt inbränt. Inbränt. Så jävla snyggt tycker jag. Ja. Men det, jag menar så här, inte kanske man är skit. Men dina skit, barn alltså, då, säger du? Om man liksom är så här tjock. Nej. Men om man liksom... Jag vet inte, om man dig. Håller sig någorlunda i trim. Men förstår du vad jag menar? Alltså så här. Och ha på sig lite kaftan och liksom den stylen. Ja, det finns någonting lite cool med det. Ja, jag förstår, det är ju på verkligen sätt. Din stil. Ja, det är min stil. Ja. Ja. Mm. Nej, inte smörja krämer och så. Nej, det är liksom overrated. Nej, men jag tror inte på SPF. Nej, okej, du tror inte. Nej. Vad tänker du? Jag tänker att man får cancer av det. Ja. Mm. Och inte av solen. Nej. Okej. Då lämnar vi det där. Då går vi vidare tycker jag. Vad gör du sen då med alla dina MAC-puder här? Ja, alltså den här. Fan vilket jävla puder alltså. Studio Fix. Mm. Det här är alltså som att du tar ett jävla filter och kör på Instagram. Det här känns ju som en riktig sån klassiker. Ja, alltså det, när du kör det här liksom på ditt ansikte så är det som att du filtrar hela jävla facet. Mm. Du behöver inte köra filter sen på Instagram. Du. Ja, det älskar jag. Va? Alltså filter. Bort med solrynkorna. Det bort med liksom, allt. Man blir bara liksom som en hel flat yta. Mm. Då är det de här. Jag har försökt med det här som ungdomarna gör nu för tiden. Med de här sticksen. Mm. Mm. Du vet de här. Jag tycker bara att jag ser ut som en idiot när jag gör det. Varför? Jag vet inte varför jag inte får till det riktigt. Men det är ju jättelätt. Det här är ju svårare tycker jag. Ja, okej. Okay. Jag tycker det här är lättare. Ja. Jag tycker de där sticksen. Jag vet inte. Jag har nog köpt fel sticks också. Här är något jag har köpt. Hiccup. Mm. Det här kör jag ibland lite på kinderna. Ja, det är fint. Ja, det är alltid något. Ja, Den dök bara upp. Ja, men det är det du har som rouge då, eller? Ja, det är precis. Men du gillar lite rouge, va? Ja, alltså jag älskar att verkligen synas att man har rouge, tycker jag. Så att man ser så fräsch ut. Ja.
Okej, okay, vad har man mera på sig? Ja, men sen har man kanske en borste då. Någon gång. Och den här har blivit lite sönder. Det här är ju en penna från Mac. Men den är lite använd. Ser man ju. Men den är ju den är trevlig. Mm. Där står det. World. Really nice color. Den är liksom den matchar nästan ihop med typ alla läppstift. Ja. Så kör man den och sen kör man liksom den här är Art Deco. Det var något som jag gjorde reklam för ett tag. Jävligt prisvärda produkter måste jag säga. Vad är det för färg? Står det under? Vad står det? Jag är så jävla dålig på att läsa så lite. Jag har också 271. 272. 27 277. Det här är den jag har idag. Jag tyckte det liksom var lite nice med lite så här lilaktigt. Jättefint. Men du, fyller du dina läppar fortfarande? Nej, jag gör inte det. Jag gjorde det på 80-talet och då fyllde de dem med något sånt som var jättefarligt. Så det har ju inte gått ut än. Men läpparna på de andra som har fyllt med det där har ju trillat av. Så att jag väntar ju bara på att jag ska vakna imorgon och så har jag läpparna liksom på sidan av sig. Men tog du ut dina bröstimplantat helt? Nej, du har någonting. Nej, men snälla. Du har bara bytt några. Jag har bara bytt. Det är ett vanligt däckbyte. Ja, man byter ut bara. Ja. Det är perfekt. Okay. En mascara verkligen vill tipsa om. Den här. Lancôme Definsil. Vad är det du gillar? Jag vet inte. Den ser jätteliten. Jag tycker inte den klumpar så himla mycket. Och sådär, som jag tycker många andra blir klumpiga. Jag vet inte, jag har fastnat för den. Jag har hållit kvar vid den genom tiderna. Liksom. Och ibland så får jag ju hem andra mascaror. Men jag... liksom, blir jag inte kär i dem. Nej, jag vill inte kär i dem. Jag kör den trygga. Solpuder, så jävla viktigt. Herregud. Det så här, klart. Alltså... mer brun. Du ser, det är ju slut. Nästan. Ja. Mac är ju så jävla snål också. De sponsrar inte med något. Gör de inte? Nej. Men gud. Som jag har berättat att jag gillar Mac. I fan i mig 15 år. Du. Jag har inte fått en enda jävla produkt. Sluta. Det är inte en enda produkt. Nej, det här måste bli ändring. Nej, men ärligt talat. Jag vet. Va? Så jag kontaktar. Har du? Ja. Du skojar. Jag ska ringa dem direkt när jag åker därifrån. Ja, tack. Alltså vet du, jag handlar säkert för 10 000 på Mac i halvåret. Ja, det gör det. Det gör det. Du är stor kund. Ja, det är jag. Riktigt stor kund. Efter det här avsnittet kommer det bli ändring på det. Ja, precis. Så blir jag deras sämsta kund. Nu blir du deras sämsta kund. Ja. Nej, men vad heter det? Oh my god, du har ju mer Mac här. Det är nog glow. Ja, det här. Jag menar, jag glowar ju väldigt mycket med det här. Liksom, och det här, man ser ju ut som en vandrande jävla liksom, glowball i det här. Men vill man då liksom ytterligare addera, vilket jag har gjort lite idag, lite så här på näsan här, lite här på kinderna, så kör jag det här. Också Mac. Gud, jag är blind alltså. Double Gleam, Extra Dimension, Skin Finish. Jättebra, där är jättefint tycker jag. Och jag menar, det är samma sak jag måste säga med de här, den och den och den, kan man ju också köra på kroppen. Och jag menar, jag går ju aldrig ut nu för tiden utan att ha smått in dekoltaget med sånt här. Nej, det gör jag hela tiden. Alltid. Så det är liksom, smittar av sig på BH och allting. Ah. Det är trist. Det är trist. Men det är liksom, du börjar smörja all over. All over. Så att jag bara glänser liksom. Ja, men jag ser. Man blir ju besatt liksom, tycker jag, av sånt här. Och det är så kul för att då slipper man ju tänka på att man ska dö. Så man bara fokuserar på smink. Liksom smink. Och det är det därför toppen. Du har startat eget smink? Ja. Det är det. Ja. Så att du slipper tänka på döden. Jag vet, verkligen. Men lite så känner jag med smink och liksom allt ytligt överhuvudtaget. Att liksom, för går man för mycket upp i liksom det spirituella, i liksom det här med att fundera över livet. Och, alltså så här, det kan ju bli så jävla deppigt. Så då kan man känna så här, smink är perfekt. För man kan bara liksom så här, men du gör det färger, ju det andra mycket. Det är liksom, förstår du? Ja. Men du är ju väldigt into allt det andra. Jag är into allt det andra, men det får inte heller ta överhand. Nej. Alltså jag har ju sett på vänner där liksom bara har gått in i det. Ja. Det kan ju bli en disaster. Mm. Det kan ju bli liksom att man tror att man är Jesus till slut. Eller något i den. Men jag har hört att det är väldigt viktigt när man håller på med mycket spirituella grejer. Mm. Att man ändå kanske har liksom jobbat med sig själv. Har du gjort det? Ja, det har jag. Alltså ändå terapi och så. Ja. För annars kan det vara en liten tillflykt att hålla på med så spirituella. Ja, exakt. Liksom, jag glömde ju nu faktiskt att jag brukar borsta upp brynen. Det har jag glömt idag. Mm. Jag brukar ha en sån där... Ja, där, ja, men jag brukar ha en sån där gel, du vet. Som sätter fast dem. Men då kan jag hämta den sen. Vad fan har du borstat med den här? Ja, det är väl en häst eller något. Jag vet inte. Den är lite ofräsch. Ja, fy fan. Det var mycket göttigt där i. Ja, nej, men lite så. Ibland kan man sätta så här tight tofs. Så drar man lite så här. Det är det de har på mig. Vi skyller på det. Om,
det här. Alltså, så jävla kul. Jag blev kontaktad av Let's Face It. Mm. De är ju grymma liksom. De har ju massa sånt här. Ja. Du är ikon med dina läppar också. Ja, och jag är ikon med läppar. Du glossar, och då tänkte jag, och jag glossar. Och jag har ju glossat till fördärv. Jo, tack. Alltså. Alla år. I alla år, ja. Så att, alltså, jag kände liksom så här, det naturliga om jag ska släppa en produkt är ju att jag faktiskt släpper läppglans och liksom lip balms först. Men alltså, det här är bara början. Det är så. Det fattar ni ju. Men vadå? Ja. Alltså, snart det finns är ju... märket minne blott eller? Ja, ja. Ja, ja. Det finns ju en liksom plan liksom år för år släppa. Alltså jag, var tredje månad kommer det bara dundra in produkter. Ja, du är nästa Kaja. Nej, det kommer jag ju aldrig bli. Och jag menar, jag har inte den ambitionen ens. Men för att liksom... Men berätta, vad mer? Jag jobbar ju inte bara med detta. Liksom. Nej, du jobbar Med så jävla mycket. Med allt. Ja, men det här tycker jag liksom i alla fall är så jävla har du? Kul. Du har smycken, smink. Smycken. Alltså jag menar, konsten är ju min bas egentligen. Konsten är min bas. Det är liksom det som jag älskar att göra. Det gör jag varje dag. Mm. Sen designar jag Yuning Design. Mm. Jag designar mina smycken. Gör det här samarbetet med då Let's Face It. Mm. Med de här. Precis, jag gör porslin, men det är inom Yuning Design liksom. Ah, okay. Det är alltså, inom Yuning Design så finns det ju då porslin, det finns ju tyg, det finns ju liksom massvis. Och sen så startade jag ett sportmärke också, men det gick ju typ åt helvete. Så det Har du lagt ner. Lägger ner. Mm. Ja. Vet ni, när jag tog studenten, det coolaste man kunde ha då, det var Gynnings vinglas. Mm. Så när jag tog studenten så fick jag en hel uppsättning av de här stora vinglasen. Men tycker du liksom att de är ute nu då? Nej, men jag menar bara att det... Alltså, ja, vet, ja, exakt. Jag hade kudde. Men du vet, och fortfarande så nu så är det ju så att alltså, studenten för mig, liksom, det är min bästa månad. Ja. Alltså... De liksom, ungdomarna som tar studenten idag vill fortfarande ha gynningglas trots att jag är så här gammal. För det är det här jag undrar, för när jag då tog studenten och så, det var ju under eran när du hade så... Det var väl inte, men jag såg ju liksom när du var med i Big Brother. Ja, såklart. Alltså, förstår du? Så du var ju så jävla liksom hot, känd. Men för oss. Såklart. Hur liksom jobbar du nu på det här då? Med den yngre målgruppen som nu bara så tittar på TikTok. Ja, men det är det som är så konstigt. Jag fattar inte hur de ens vet vem jag är. Nej. Men de gör det. Alla vet det. Ikon. Nej, men jag vet inte vad det är. Jag vet inte vad det är. Alltså, det är så sjukt. På riktigt. Så att, alltså, det är ju bara tack Gud. Alltså. Ja. Men jag har ju många följare på Instagram. Ja. Jag kanske många unga också följer där. Och sen så har jag ju lett så här... lite program på TV och lite... Jag syns lite här och där. Kommer du fortsätta med sånt? Ja. Om det dyker upp någonting som känns liksom kul så gör jag ju det också. Mm. Men huvudsysslan är ju konsten. Liksom. Det är det jag brinner för. Det är det jag tycker är liksom... Och det är det du gör oftast? Liksom. Det gör jag varje dag. Jag har en ateljé precis här borta. Och så gör jag dit varje dag. Och så går du dit och målar. Det är så jävla härligt. Och det är ju jag som är så... För det var ju någon som sa så här, ja, men, oj vilka konstiga färger. Men det är ju jag som har valt färgerna. Ja, såklart. Ja. Nej, det är inte alltid så. Du vet. Nej. Jag vet, det är ganska många influencers som kanske inte... Men du har valt det. Jag har valt. Ja. Jag undrar så mycket, du har målat där också, eller? Och jag har målat på de här. Jag menar, det blir ju ändå unikt liksom, för mitt varumärke. Ja. Jag hade velat att det hade varit dina målningar på någonting. Ja, det hade jag också. Ja. Men det var tydligen så svårt att trycka olika färger på eller någonting. Men du borde göra någon, alltså du vet, palett eller någonting. Gud, ja. Alltså med en målning på. Gud, ja. Såklart. Så fint. Oj, vi har ju glömt både ögonskuggorna och... Herregud, jag kommer tillbaka. Vi tar ett litet reklambreak. Ja, reklambreak. Den här delen av videon är ett samarbete tillsammans med Silky Lux. Och för er som har hängt här inne i badrumsskåpet så känner ni ju igen den här från avsnittet med Michaela Forni. När vi var hemma hos henne så visade hon upp den här skrubbhandsken som hon hade fått tips av Bisse och sa att den var helt sinnessjuk. Att man verkligen fick bort så mycket död hud och att man kände sig mer ren än någonsin. Och efter det så var ni så många som skrev in, ni klickade hem den. Jag klickade hem den direkt för att jag ville se om det funkade. Så att jag tänker att jag ska visa er idag hur den här funkar. Och med koden EMILY30 så har ni 30% på hela deras sortiment. Och det som är så smidigt också är att de har en prenumerationstjänst så att ni sen kan få hem en sån här handske varannan månad. För att de rekommenderar att man byter ut den typ efter 2 månader, så länge håller en handske, och att man kör det typ 1-2 gånger i veckan. Men häng med nu så hoppar vi rakt in i duschen.
Först öppnar vi upp förpackningen som den kommer i och sen så är det viktigt att gå in och ta en varm dusch i några minuter. För på det här sättet så mjukar man upp huden, vilket gör att den blir redo för den här peelingen. Så in i duschen några minuter och sen så tar du peelinghandsken och blöter den. Sen är det viktigt att du kramar ur den, för den ska inte vara genomblöt utan bara fuktig. Och sen så med cirkulära rörelser så börjar du att pila kroppen. Och ta ett område åt gången och sen så kommer du märka så här hur mycket hud som faktiskt släpper när man går in och pilar. Så man känner sig så ren efteråt. Och sen kan du återfukta huden med till exempel deras olja. Nej, men det är det här jag menar. Tänk om du hade haft ditt här. Exakt. Ja. Har du köpt den här? Såklart. Vet du, det är så som har hänt med den. Nej. Sju års olycka. Alltså Mac gillar inte mig, det kan jag säga. Här ser ni ju då lite vilka färger jag gillar. Mm. Jag gillar ju verkligen liksom gå mycket på det här röda, lite bruna och så. För att alltså jag har ju blå ögon. Mm. Och det kommer ju fram så mycket med det lite här rostiga. Ja. Så jag kör ju mycket vitt liksom längst in. Mm. Och sen kör jag lite rostigt ut. Och lite vitt också här under. Ja. Den här är egentligen lite för mycket glow. Men jag slarvade bort den andra paletten på något sätt. Ja. Så det var ju synd. Så lite rost. Lite rost. Mm. Här har jag en produkt som jag tycker väldigt mycket om. Det är ju de här Rock Bros heter de. Ja, just det. Gör dina brynor? Nej, men jag har gjort det i alla fall. Mm. Back in the days. Alltså, jag hinner typ inte det. Hur ska man hinna göra naglar, bryn, allting? Hur ofta är du i stan? Men du är inte så här, ofta inne. Ja, men, jo, men, kanske jo, men så ni så här, poddar i stan. Ja, vi poddar i stan. Ja. Herregud, ska du ta in? Ja, så jävla jobbigt. Ja. Och ta hem också. Hon kan väl ta sig. Ja, men det ska hon göra till gården sen. Ska hon? Ja, ja, det har jag tvingat henne. Ja, ja, för det är för jävla långt. Det har ja, ja. Nej, så det har vi tvingat. Mm. Men här, det här ser ju så jävla äckligt ut. Ja, kolla, kolla det är faktiskt det. Men det ska se ut så, va? Men det ska se ut så här. Mm. Det är alltså någon slags tvål som man då tar på en liten borste. Och sen så liksom drar man upp brynen så här. Mm. Jag bara, och det måste jag säga att jag söker själv. Jag tycker det här, alltså det är jättebra en liten stund. Mm. Och liksom dina bryn ser ju väldigt uppåt. Browlift. Browlift, ja. Har du testat det? Jo, men det måste man ju göra för fan varannan jag vecka. Vet, ja. Jo, det är problemet. Ja. Du får väl ha någon som kommer ut och gör det hos dig. Hela tiden, ja. Ja. Hon, nej, chauffören, kan inte hon lära sig? Gumpan. Ja. Hon kanske kan bli browliftare också. Ja. Chaufför och browliftare. Gumpas allt i allo. Ja, ja, ja. Ja. Men så att det fixar Gumpan. Men, Det känns som det här använder du mycket. Ja, det här använder jag ju skitmycket. Fransa. Och det här är ju så gulligt, för det här är faktiskt min makeupartist, Linda, som jag använder väldigt ofta. Ja. Hon har startat där, Vibe Stockholm. Jättefina. Nej, det har, jag tror det är ganska nytt. Ja. Bra fransar faktiskt. Mm. Och jag, de här har jag fått några av i alla fall. Ja. Det var ju snällt. Där är också en sån grej liksom att om jag vaknar på morgonen och jag menar, vädret suger ju här ofta i Sverige. Mm. Och man känner bara så åh, det bara regnar och bara, alltså då älskar jag bara att köra på med värsta jävla kakan i facet. Jaja, och gå till gymmet, för då känner man sig ändå så här, det blir ju kul att kolla på sig själv i spegeln. Står du där då? På löpande? Ja, eller liksom. Ja, och sexar mig liksom. Ja. Eller så här, lyfter och så bara, tittar. Yeah. Tycker liksom att tränar du lika mycket nu som du gjorde? Ja, ja, jag tränar faktiskt ganska mycket. Ja, du gör det. Mycket styrke liksom. Styrkelyft. Ja. Och sen springer. Ja, men det gör jag inte lika mycket. Nej. Det är ju det som egentligen bränner mest. Men just nu så känner jag liksom att jag är ganska nöjd liksom med själva figuren. Ja. Och då kör jag bara liksom styrka. Mm. Men har träning för dig varit alltid att liksom hålla formen? Eller nej, utan alltså, psykiskt i det? Jo, men alltså back in the days var det ju det. Ja. För jag menar, jobbar man som modell så måste man ju ha en viss form. Mm. Men nu för tiden så tycker jag att jag är mycket finare när jag är lite större än lite mindre. Mm. Så att jag vill liksom verkligen ha. Jag tycker inte heller när man blir liksom, jag menar, över 40-50 alltså sådär, så tycker inte jag liksom att är man för smal så blir det nej, liksom lite så. Nej, då ser man så gammal ut. Jag ser så gammal ut, ja. Så jag tycker liksom att man ska hålla en så här ganska normal kropp. Ja. Och det känner jag också är viktigt inför mina barn. Jag menar, jag har tre döttrar. Ja. Liksom, hur skulle det se ut om jag... Jäklar, hur tänker du där? Ja, men där tänker jag ju att... det är väl i och för sig, sminket har jag ju förstört dem lite med. Ja. De älskar de smink. De kladdar väl? De kladdar ju. Men jag tänker att det är som att måla. Ja, men och så känner jag lite så här... Jag, det är klart att inte de ska gå 11 år till skolan med massa smink. Och det gör de ju inte heller. Men att de så här på fritiden sitter och leker lite med olika smink och testar olika läppglans. Jag vet liksom inte om det skadar så nej, mycket. Nej, det tror jag inte. Nej. Kul bara. Kul, ja. Men tänker du till annars mycket kring dina döttrar? Ja, alltså, men det gör jag faktiskt. Mm. Alltså, för jag känner ju liksom att man vill ju vara en bra förebild, speciellt för sina barn. Liksom. Och där känner jag att jag tror att jag är det för att jag är så himla liksom utåt. Ja. Och vet du, det tar mycket plats och ber inte om ursäkt för mig själv. Och är väldigt kaxig.
kaxig och liksom tar för mig av allt och sådär. Och där tror jag att jag liksom verkligen sätter en bra ribba för dem. Liksom, mm. Hur man ska vara som kvinna. Mm. Men, eller som människa överhuvudtaget. Alla ska ta för sig exakt lika mycket. Men sen tror jag liksom just på det här med min... Alltså, på något sätt ändå så här att jag älskar liksom kläder och smink och allt sånt där. Där, mm. där tror jag, det smittar jag sig på dem också. Såklart. Så att de gillar det. Behöver inte liksom vara dåligt. Nej, det behöver inte vara dåligt. Men man får väl bara passa sig så det inte blir. Hur mycket liksom. Har de sett av sin mammas liksom karriär genom åren? Kollar de tillbaka? Nej, jag tror inte de skiter i det. Ja, de och det är så jävla intressant så här, för de säger ofta så här, men mamma liksom, folk på skolan kommer hela tiden fram och frågar så här, hur är det att ha en känd mamma? Och de bara, och vi, du är ju bara en vanlig mamma för oss ja. Ju. Och sådana grejer kan man ju vara så här. Alltså man förstår ju att de liksom, mm. folk frågar och sådär. Men jag är ju bara deras vanliga gamla mamma. Ja, ja. Så jag är ingen speciellt. Nej, liksom. De tycker nej. Inget speciellt. De tycker inte att jag är en kändismamma. Nej, alltså du får ju inte ens Mac. Så att du är ju knappt känd. Jag är knappt känd. Nej, men alltså, jag menar, hos dem är jag liksom inte cool. Alltså, nej. Så här, där är jag bara en tönt. Liksom, mm. så. Ja. Men jag tänker allt du har gjort och målat och du mm. vet. Men det... Jag tror att de är stolta över det. Ja. Mm, det tror jag. Mm. Jag tror att de tycker att jag är cool liksom, ja. Som har gjort det. Hur mycket har du kvar av dina gamla grejer? Alltså så gamla modejobb du har gjort? Eller liksom det var så kul. Utvikningsbilder? Ja, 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 ja. Playboy, tyska Playboy. Ja. Visade muttan där. Alltså för 20 år sedan. Mm. Och jag hade ju inget hår alls på Fifi. Mm. Men då hade de redigerat dit en bush. Vilket jag tycker är så kul. Det känns tyskt. Ja, de ville verkligen. Mm. De var så här, det här funkar inte. Ja, det funkar inte. Det är för rent liksom. Så då hade jag en sån låtsas bush på muttan. Det tyckte jag var så kul. Men tänk dig, när dina barn blir lite större kanske. När de ser. Ja, men det bryr mig inte. Men det tror jag inte de bryr sig om heller. Nej. Alltså, jag menar, det skulle ju varit mycket värre idag. Okay. Jag menar, tänk om jag skulle varit 18 idag och liksom haft alla de här OnlyFans och dem. Mm. Oj, oj, oj. Ja, det var ganska oskyldigt ändå back in the days, eller hur? Så jävla oskyldigt. Jag menar, ja. Tänk dig, det var ju en bild liksom bara, eller liksom. Ja, och lite det var ju så sexy. Det var ju fin. Jag stod med tomteluva, du vet, och liksom någon sån här cape. Och liksom en jättestor bush på nej, men alltså, det är väl gulligt. Ja, och nästan. Nu är det liksom grovt på OnlyFans. Grovt porr. Mm. Nej. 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 Men du, tillbaka till gloss och sånt. Mm. Har du en favoritfärg? Ja, vad är din signatur typ? Oh my god. Okej. Okay. Den här. Är det den här? Heter den? Nej, det heter den för fan. Nu glömmer jag ju bort. Den heter ju Born This Way. Jag är helt snurrig. Det är den favorit, som är oh my god. Den är min favorit i den lilla. Den är oh my god. Och den är samma typ av nyans. Samma ton, ja. Så det är rosa. Born This Way och den. Ja. Men sen så måste jag säga att de här färgerna är inte, vad ska man säga? Alltså de är liksom inte jättemycket pigment. Nej, utan man får bara nyans av det här. Så man ska inte vara rädd. Nej, för den är jätterosa. Man ska inte vara rädd för det. Nej, den är inte liksom, den är inte matt och täckande, utan den är ju glossy. Ja. Och sen den har ju lite sån där plumping-effekt. Oj, det behöver inte jag egentligen. Nej, det är så här E-vitamin i, så att den är jättebra liksom. Ja, alltså, det är som ett lip. Det är lite dekubal, alltså förstår du? Det är liksom på den nivån. Och den ser ut sådär. Kan du, vad är nästa produkt som kommer? Mascara. Oj, vad spännande eftersom att du liksom har en som du älskar. Ja, jag vet. Jag vet. Och där är jag ju så här bara, nej men jag vill bara släppa en sån här då. Ja. Och de bara, men alla tjejer kanske inte gillar den här. Nej. Ja, men jag, nu är det ju mitt smink. Så just jag ska ju. Det är det här som är svårt. Ja, att inte göra grejer bara så här, bara för jag gillar den här. Ja, ja. Alla gillar ju inte det. Nej. Nej. Så då har jag ju fått liksom. Varför eget smink då? Jag har fått gå lite till mötes med dem där. Kul eller? Det är så kul. Ja. Ja. Och sen så blir man ju så glad när man kommer in på Åhléns eller något och det står så här gynningförpackningar. Ja. Alltså jag blir så glad. Det måste du vara så van med. Ja, jag är van vid det på ett sätt. Men, man vill ju vara överallt. Ja. Alltså förstår du, mellan nu har jag varit på liksom tallriksavdelningen och liksom muggarna och där. Du tar över, liksom, tänker du? Ja, jag måste ju in på alla avdelningarna. Lite grann. Ja. Ja. Kläder, nej, det kommer aldrig. Det blir det inte. Nej. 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 Det får bli en Ibiza-grej i sådana fall. Ja, det går inte. Men liksom smink och smycken och liksom inredning och så jävla kul tycker jag. Och där bara fortsätter du med inredningsgrejerna också? Jag fortsätter, ja. Och vad gör du mest där nu? Vad sa du? Vad gör du mest där nu? Nu har för du har väl allt möjligt? Ja, ganska nyligen, ganska nyligen så släppte jag släpper nya motiv på glasen hela tiden. Och sen så har jag släppt de här kopparna med ormarna ganska nyligen på designen. Så jag har gjort ganska mycket med så här ormöppnare och alltså olika ormgrejer. Jag har varit lite besatt av ormar. Ja. Men för det hade du på smyck.
micken ja, också. Ja, den här ja, till exempel. Exakt. Nej, men jag vet inte. Var kommer det ifrån? Nej, jag vet inte. Alltså, och då har jag haft så här från fjärilar till ormar. Jag vet inte, då får jag bara någon sån besatthet så gör jag det på allt. Känner du att det är ett tecken då? Ja, lite grann. Ja. Jag tänker som fjärilen. Ja, ja. Vad är så det här jag... ett tecken på? Det undrar jag. Ja, det är både bra och dåligt. Mm. Mm. För ormen är ju också lite dangerous. Ja. Sådär, och det gillar man ju. Det är lite fräckt. Lite fräckt, ja. Jag förstår vad jag menar. Det är ju lite fräckt, men det är också då liksom. Ja, ja det fattar. Mm. Men du, alltså jag tänker mycket på det här med Ibiza och allting. Här ser jag någonting som heter Ibiza Essence. Mm. Det här är alltså, så jävla häftigt. Det här är någon som har gjort liksom såna här små... vad heter det, dofter med sånt alltså som man ska spraya runt sig, du vet så här, så att man bara liksom klänsar. Va? Känn själv nu. Är det inte skönt? Det är som en jävla dröm. Va? Vet du vad den heter? Nej. Freedom. Vet du vad det kändes som? Nej. Att allting bara blev tyst. Jag alltså när det funkar ju. Sluta. Så jävla gött. Men det var verkligen så. Jag vet. Det var som att det bara allting bara drogs ner. Ja. Jag vet. Och det här har jag hittat jag på Ibiza. Såklart. Och då har jag ju några sådana. Så har du gjort någon Ibiza-guide? För du vet, jag älskar ju också Ibiza. Nej, jag har faktiskt inte Kan det. Du göra det? Ja, det borde jag göra. För allt jag ville veta var gynningar på Ibiza. Det är så många som skrivit mig hela tiden och jag typ svarar typ aldrig. Nej. Det är så taskigt. Är du liksom runt och äter mycket eller äter ni mest? För du har ju en lägenhet där. Ja. Mm. Nej, jag men du är ju på mycket spännande grejer. Ja, det är jag. Mycket mer roliga grejer där. Den här var så himla kul, för den här var faktiskt bara för några veckor sedan så jobbade jag med någon makeupartist som sa så här, kan jag bara få lägga liksom ett serum på dig innan vi kör igång? Jag bara, ja, absolut. Så la hon det här och det är så jävla bra. Nej. Vad är detta liksom? Alltså man blir sånt jävla glow alltså. Är det lite oljigt? Ja, det är det. Ja, lite men ändå lätt. Ja. Gud, så här kommer du snart bada i också. Mm, du badar. Ja. Så det där är ju slut imorgon ja. Också. Så att det går ju snabbt här. Det är så jävla dyrt för dig. Det är dyrt, alltså. Ja. Ja, det är dyrt för de här. Köp läppglans så Jenny kan köpa mer serum. Lite så är det ju. För att jag menar, ska man liksom hålla runt det här hela tiden och liksom bada i det, då behöver man sälja läppglans. Mm. Nej, men så att ja. Mm. Var? Det var väl det. Det här är ju bara, men alltså gud, min lilla dotter får ju så mycket myggbett hela tiden. Så det här är så smärtstillande salva för myggbett. Ja, toppen. Så kul var det. Vi är inne på vårt sista segment. Mm. Och det här handlar om att... Du var snygg i den där. Ja, du tycker det? Ja. Ja, tack. Vad har man sånt här till? Det vet jag inte. Det är bara en så accessoar. Alltså Burning Man typ. Coolt. Mm. Det här handlar då om att jag ska välja tre grejer som sticker ut lite. Det var ju inte ett problem att hitta, kände jag. Nej. Det är lätt hemma hos mig. Ja, det är väl ändå det gick ju snabbt. Typ den här. Ja, otrolig. Ja. Att du gör så strumplockar. Ja. Otippat. Är det? Ja, jätteotippat. Verkligen? Ja, fan, du liksom strumpar upp dig. Ja. Och sen lite sesamolja på fötterna som du har där i badrummet. Jag vet, och liksom, oj jävla helvete. Och lite folie. Men det här måste jag säga liksom, för jag var inne i en sån butik där på Ibiza och var så här, alltså det bästa för liksom och alltså fukt eller fukt men liksom bli mjuk. Ja. Det här. Det är så. Mm. Och sen så har jag köpt det sen dess. Men jag kommer köpa. Men sesamolja luktar inte. Ja, jag vet det. Luktar man inte lite piss, så alltså asiatisk sås typ? Jo. Mm. Hur kul är det? Nej, det blir inte jättekul. Nej. Men jag ska testa ändå. Mm. Du skulle ju välja tre. Det blev sex. Det gick inte med tre. Nej. Ja. Berätta. Number one. Bobby, min kära vän. Gamla vän. Ah, fan, han har gjort det ett håll länge. Alltså, vi har ju känt varandra i fan 100 år. Jag måste säga, den här. Det är en sån heat protection. Men också liksom conditioner i ett. Mm-hmm. Och det gillar man. Och du gillar allt i ett. Ja. Och sen så har han, alltså de här. Nu vet jag inte om det är sant. Men det ska vara så här veganskt och sånt. Ja. Och det är bra. Jag vet inte om det är sant. Men, ja, men det är klart, det står ju. Exakt. Ja. Vegan, cruelty free. Mm. Jättebra. Sen, den här. Mm. Alltså du vet så här, är man 100 år och vill ändå få till en käklinje. Ja, då gör jag. Här har ni produkten. Den där är liksom... Bear från Foreo. Mm. Då kör man liksom så här, man kör ju då på absolut det högsta. Ja. Alltså elektriciteten. Såklart. Det känns ju typ som att man ska lyfta när man kör. Alltså lyfta till månen. Ja.
Och så kör man liksom så här. Alltså första gången jag körde, då blev jag typ rädd. Mm, jag vet. Alltså det är bara... Brrr, liksom. Ja. Alltså så här. Och att man är så här, ska det kännas så här? Ja. Det sticker och liksom pulserar lite. Jag vet. Men det stramar till. Men det stramar till. Mm. Så att den kör jag, alltså... Och så är jag ju sån. Jag kan inte köra det varje dag för att jag glömmer bort. Mm. Men så fort jag liksom kommer på det så kör jag några såna här. Liksom. Mm. Och då och, ja, men jag tycker ändå att liksom, det håller sig ganska okej. Okay. Mm. Ja. Så den är jävligt bra. Sen... Ja, såklart. Studiofixet från en Mac. Det här som vi pratar om. Man blir helt jävla filtrad med det här. En enkel produkt. Ja, perfekt istället för filter på Instagram. Ja, denna Sensai Bronzing Gel. Där är ju faktiskt en liten SPF för er som... SPF 6. Mm. Och det är ju absolut på sin höjd för Caroline. Det är väl det högsta du har. Det är det högsta jag har haft någonsin. Nej, men jag menar... Så att jag menar, de som tycker det är vad bra... Vad gör de? Oj, de hånglar lite. Vad hade du sen? Ditt läppglans. Mm. Det här läppglanset, det är ju så jävla snyggt. Alltså. Mm. Kan du inte dra på det? Jo, men nu har jag ju så mycket dekubal. Ja. För jag kände att jag var så torr i de läpparna. Alltså, men det är... jag tar en hur ofta strumpa. Smörjer du dina läppar? Hela tiden. Alltså med... Ja, det är hela tiden. Mm, hela tiden. Mm. Gammal strumpa sådär. Mm. Ja. Det är en snugga. Så. Du vet när det är ens... Du har barn också? Nej. Nej, du har inte det. Nej inte än. Men vadå, du menar att du är inte så noga nu? Nej, det känns att det är inte äckligt med ens egna barn. Nej. Det var äckligt om det var liksom andras. Strumpa som jag hittade ute på gatan. Känns det som du hade kunnat gjort det ändå? Ja. Eller? Mm. Ja. Så, ni ser ju. Mm. Det är liksom en jävligt fin färg. Ja. Och inte så rosa som du sa. Nej. Men ändå bara liksom, alltså man får det här lilla tintet. Mm. Och sen då, om man ska vara platinablond, så jag säger alltid det här. Antonio Axus, den här. Antonio är liksom också en gammal vän till mig och också så jävla duktig. Mm. Då hade kunnat valt hur mycket som helst. Ja, men det är det, alltså svårt att välja känner jag. Liksom, jag när man så... bara får välja så få. Ja, men det är ungefär det här som det är du. Mm, ungefär. Du, tack snälla att vi fick komma hit och ta upp din tid. Det var så lite. Ja, tack för att ni kom. Och tack snälla för att ni har tittat på det här avsnittet. Så ses vi snart igen. Ha det bra! Hejdå! Hej!